Välkommen till parlamentets superval 2014. Vi är inne i den absoluta valspurten och både rött och blått har toppat lagen med varsin joker, får man väl säga. Blått parti, ni vill övertyga väljarna med den här valaffischen 2 dagar kvar till valet och då går ni ut med den här kampanjen. Jonas Sjöstedt är jag slogan. Ja, men om man kollar de senaste undersökningarna så är ju Jonas skitpopulär just nu alltså. Ja. Det är Jonas som gäller. Mm. Ja, det finns ju bara en liten detalj att han är vänsterpartist. Mm. Och till salu, vi har köpt honom. Så det, han är det? Ja, han är. Han är till salu. Ja. Rött parti, ni kör 2 dagar innan valet på den här sloganen. Några ska med. Ja. Inte alla ska med, utan några ska med. Vi vill inte tvinga någon. Alltså, vi vann ju inte förra valet med den dåvarande kampanjen Alla ska med. Nej. Så, nej, men då får man ju tänka om lite grann. Ja, då blir det några som är. Okej, men då blir det då... Nej, men förlorar vi nu, då blir det ingen jävel ska med nästa gång. Så det gäller att rösta på oss nu, annars skiter det sig. Ja, vi får se hur det går om 2 år på söndag.